Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Det var ett tag som vi sågs, men därför har jag kommit tillbaka ännu starkare med en gäst. Nämligen Johanna Jonsson. Nej men alltså, jag avbröt. Nej men det är okej, jag tycker att det är en bra start. Okej, förlåt. För jag är tyvärr en människa, för att jag är så hetsig. Och du känns också lite hetsig. Ja, jag är också hetsig. Nej men det är därför jag skiter att avbryta, för jag bara såhär, nej men nu pratar vi sant. Det kanske inte så trevligt för er, men nej, men det är okay. Johanna Jonsson, du har en stor YouTube-kanal där du gör skitsnyggt smink. Det ligger faktiskt en video uppe på hennes kanal också, där jag gästar. Vi har gjort lite smink, bytt sminkrutin. Så roligt. Och annars så liksom prenumerera på hennes kanal, för hon släpper så jäkla mycket bra. Det är där jag får all typ sminktips, oavsett om det är vilka produkter du ska använda eller typ. Tack. Kul att höra. Ja. Men nu ska vi testa pepparkakor i den här videon, för att det är jul. Jag har släppt innan så här, testa bästa kanelbullen eller semlan, och alla de här videorna finns ju också på min kanal. Men nu tänker jag det är jul. Alltså jag ska försöka, för ibland så blir folk lite ledsna när jag bara testar typ kanelbullar i Stockholm, och så kan man inte själv köpa. Men nu testar jag pepparkakor, eller jag köpt pepparkakor som vi ska testa, som alla kan hitta. Det här finns ju liksom på, jag har gått på ICA och Hemköp och köpt. Så att, ja, du på alla ställen. Det är inte bara på ICA, utan nu har du varit överallt. Jag gick till ICA och Hemköp och leta. Så jag har nog inte typ Coops egna, men det får vi nöja oss med. Så, här vad spännande. Har vi allt. Och det här är lite mer traditionella. Ja. Jag tänker ju spontant att jag gillar typ Annas pepparkaka bäst, för att det är det jag alltid ätit. Ja, har du? Det är ju absolut mest känt. Liksom. Men så, om du köper pepparkakor, vad köper du? Det är nog Annas. Gillar du pepparkakor? Ja, men jag älskar pepparkakor. Men vi har ändå typ Annas, jätteklassiskt. Kung Oscar. Jag tänker fighten brukar alltid vara, det är typ som Pepsi Max eller Cola Zero. Alltså såhär, fighten är mellan Annas och Kung Oscar. Men va? Jag har aldrig hört talas om Kung Oscar. Jag vet, det är jättekonstigt att folk äter Kung Oscar. Förlåt alla ni men som gör va? Det. Ni får hitta på mig i kommentaren eller någonting. Men jag tycker att den är... Jag vet ju inte nu. Jag vet faktiskt inte riktigt vilken på där. Pappret, är det dina favoriter? Nej, utan Annas. Det är Annas. För sen finns ju ICAs vanliga. Ja. Sen finns något som heter Nyåkers. Vi har Annas Limited Edition, kardemumma. Vi har även pepparkakshjärtan från Göteborgs Kex. Du säger Kex. Ja, såklart. Så, man får välja. Ja. Och sen har vi några typ så här inhoppare. Som också är från Göteborgs Kex, och jag tror Kung Oscar också är det, så att det är, de är liksom lite överväldigande här. Men det är små pepparkakskulor. Det ser ut som naturgodis. Ja. Nej men det heter pepparkakskulor, jag har aldrig sett i mitt liv förut. Men jag gillar choklad, så jag tycker det lät gott med choklad. Och det här är typ det sjukaste jag sett. Alltså jag måste bara visa paketet. Vad fan är det här? Nej men alltså förlåt. Vad står det? Skåne pepparkakor. En läckerhet som smörgås till kaffe, te. Men alltså, förlåt, är du skåning så snälla förklara, vad är grejen med de här? För att alltså, det är det sjukaste jag sett. De är typ mjuka också. Men vi har tagit fram lite smör här som vi ska... Som har legat också några timmar. Luktar jättegott. Jag känner att jag inte alls har samma liksom, alltså, doftsinne eller smaksinne som du har. Men jag är ju här som en amatör. Men lagar du mat? Alltså jag lagar mat för att jag behöver äta mat. Men jag lagar inte mat med passion som du gör. Men du gillar, alltså för det är ändå så här skillnad på dem som behöver ta ett piller och så blir de mätta och så. Men du njuter ändå mat. Verkligen. Och god mat. Ja. Det är det godaste du vet? Jag vet inte, men alltså det är väl så här krämiga pastor, men sen älskar jag liksom pommes frites. Jag älskar salt såklart. Men sen så absolut aioli liksom har ju sånt. Okej, nu ska jag smaka här. Men jag har redan smakat. Men alltså, undrar om alla kommer att vara så här lika, för jag tänker så här smakar en pepparkaka liksom. Ja. Den här känns spontant ganska billig. Tycker du? För att den är tunn. Inte jättemycket som händer i munnen faktiskt. Gud, jag tyckte den var god. Jag känner mig så dålig. Nej, det är inte jag som har försämrade smaklökar. Men om du fick ge betyg, vi ger betyg som mellan 1-5. Men jag tänker att det här typ, den är fortfarande god. Men inte så här wow. Men absolut, man lär ju äta några när man Men det är min trea. Ja, absolut en trea. Eller får ska du så vi, mycket? Ska vi ge gemensamma poäng? Ja, det kanske. Ja, då tycker jag om inte helt oense, då får vi väl ge en specialare. En trea. De här ser ju brända ut. Ja, vi smakar dem i förhållande. Det känns som att Kung Oscar har ju ett mörkare paket. Oj, de här luktar faktiskt brända på riktigt. Ja. Helt annorlunda. Och ser glittrig ut. Kanske salt. Det är typ salt. De här var mycket bättre i saltmängd, men de smakar bränt. Eller bara jag? Gud, nu har jag tappat det. Det här växte mer i munnen. Jag vet inte vad. Det är mycket frasigare. Ja. Och smörigare. Det här är ju direkt en 4. Är den så hög? Den är absolut bättre än den. Ja, det kan vi. Vi sänker den till en 2 och så höjer vi den här till en 3. Ja. Nej, men även om den har lite för bränt ton. Jag tycker det är lite för, gillar man gräddade pepparkakor så är den här. Men jag tyckte den var lite snäppet för
gott med salt. Man ser, nu ser inte ni, men den är liksom glittrig av saltkorn. Så har vi som en smink. Men för du släpper ju sminkvideo. Hur började du med det? Det började... Jag spelade handboll då. Och det var i omklädningsrummet, så var det ju så här väldigt mycket snack liksom, om smink och sådär. Men man har inte smink medan man spelar. Fast jag typ hade det. Alltså, så här, jag vet inte varför, men jag hade verkligen så här full face. Men det var också för att så här, efter skolan så åkte man direkt till handbollsträningarna. Ja, då var det redan, och då hade man, och också på matcher hade man smink. Idag hade jag inte haft det. Nej. Men på den tiden så vill man också vara snygg när man spelade. Hur gammal var det då? Typ? Jätteproblematiskt. Alltså, jag har ju spelat handboll sedan jag var 7 år gammal och jag slutade för 3 år sedan. Shit, du måste ha varit sjukt duktig. Ja, jag spelar allsvenskan. Ja, exakt. Men det är, jag menar liksom... Ja, det var mycket, det tid många som är det, tänker jag. Nej, nej, det är alltså superkul. Men i alla fall, så det var mycket sminksnack. Och jag lärde mig ju allt, alla mina sminkkunskaper på, alltså från YouTube. Från liksom Nikki Tutorials, James, Charles, alla de där. Och istället för att jag skulle gå till varje enskild person och berätta så här, de här produkterna tycker jag om, så här vill jag, tycker jag om att göra. Så du fick typ frågor? Alltså exakt, så här, hur, tjejerna i omklädningsrummet. Så tänkte jag, men då kan jag lika gärna lägga upp på YouTube. Ja, och sen dess, så det var väldigt tufft liksom första 2 åren. Då hade jag så här 200 följare, alltså hur länge som helst. Det hände ingenting. Fan vad coolt att du fortsätter liksom. Ja, men jag tror, alltså jag var inte så här 2 videor i veckan, utan det var väl så här 1 video varannan vecka kanske. Men fortfarande så jävla upp, alltså. Och det är det man får tänka på när man sätter igång, att det tar sin tid och att det får ta sin tid. Men att man bara fortsätter att kämpa. För förhoppningsvis så kommer det släppa någon gång och man liksom, en video får spridning. Jag fortsätter, men jag vill ändå fråga. Tänker du ibland att säga, men gud, så här kritisk kan jag inte vara liksom? Det är för att man uppskattar ju det, som för mig i alla fall. Jag litar ju ändå på det du säger för att jag vet att du skulle inte säga att åh, det här är så bra och så är det inte bra. Alltså... Vänta, jag måste bara tänka på den här först. Jag bara, jag tror också. Mindre kryddig. Nej, var du papprig. Du kände det. Den var sötare, tyckte jag. Du gillade inte den? Nej. Okej, ja, den är tjockare och därför lite konstigare. Det blir jättetorrt i hela munnen. Du blir torr. Det är inte så god smak, eller? Nej, den var också så att det dog ganska snabbt. Så också en tvåa. Eller sen absolut en tvåa, tycker jag. Ja. Jag tar den här, eller vi börjar med den. Den luktar. Ja, det gör den. Absolut. Det här är kardemumman. Spoiler. Man har kardemumma i pepparkakssegrädden. Nu fattar jag inte. Har man det? Jag tror det. Men det här är en större mängd. Eller vad står det? Alltså, jag är inte helt såld. Nej. Alltså, har vi bara ätit pepparkakor redan? Vi kan ha gjort det. Du får kanske bryta in en sån snart. Fast jag tycker att den är väldigt god, men den smakar mer bränt. Vilken tycker du börjar med? Gillar du vit choklad eller mörk choklad? Jag är faktiskt ingen chokladperson. Jag vet, det är en sjukt konstig grej. Nej, men alltså, du är en sån. Ja, exakt. Du gillar inte choklad alls. Jo. Okej. Min pepparkaka är ju. Här var nästan lite för mycket vit choklad. Faktiskt. Eller? Men du gillar inte choklad alls. Alltså, så här är det. Alltså, det är inte så att jag inte gillar choklad. Men jag köper väldigt sällan choklad. Mörk choklad, nej, det är det inte. Kladdkaka. Ja, det är gott, men liksom inte så som alla andra tycker att det är. Typ så här fudge, nej. What? Brownies, nej. Ja, så jag vet. Det är väl kanske det konstigaste jag inte gillar. Och som är väldigt så här oväntat, för att det känns som alla gillar choklad. Ja, men är det annat du inte gillar? Nej. Jag vet inte, kanske kommer upp. Men det är väl choklad alltså, som är det absolut konstigaste. Jag tyckte det var sjukt goda. De är typ som såna här Kina puffar eller sånt där, fast de är mycket crunchigare. Så det smakar inte typ pepparkaka. Nej, exakt, det var det. Jag saknade lite mer pepparkaksmak. Det var kanske tog fel. Jag kanske tog någon så här jättestor. Vad fick den för betyg? Alltså den räknas typ inte som pepparkaka. Alltså den var ju god om för att vara liksom en godis. Det här är ju liksom en kaka, fika. Det här är ju mer... Jag hade ju lätt ätit ett sånt här paket. Alltså jag tyckte det var gott. Ja, okej, jag tyckte att det var gott. Men det var inte pepparkaka. Är det här, alltså här... Var det 2 olika påsar? Ja, det är olika påsar. Så vi måste nästan... Vi tar den här direkt så har vi gjort det. Den är ju lite mörkare. Det är inte mörk choklad och så. Alltså jag gillade den vita bättre. Konstig chokladsmak. Nej. Ja, man kan ju inte prata, alltså såhär, om jag ska berätta hur chokladsmaken är den här, man ska inte lita på mig.
Men absolut var den vita godare. Ja, vilket ändå säger en del. Jag brukar inte gilla vit choklad så mycket, jag tycker det är för sött. Men jag tyckte att den var godare, det var konstig chokladsmak. Så vi har, den har en tvåa. Ja, du minns. Ja, den har en trea. Den har en tvåa. Ni kommer se samt. Ja, exakt. Nu är bara vi som. Och här är det, vad sa vi till den? Där sa vi. Sa vi ett betyg till den? Sa vi tre. Är den så mycket? Du tyckte inte det. Tycker du det? Eller den kan man vilken, tre, var tre, vilken var trean? Den. Ja, nej då är den en tvåa. Den är också en tvåa. Men gud, och så var, kommer någon vara femma? Nej men eller hur? Nej men vi tar de två. Okej. Okay. Det kan ju vara så att någon... Den har faktiskt vunnit hittills. Vilken nu det är. Ja, det lär ju vara en rund. Kung. Ja, det kanske är kung såklart. För det är det folk tycker om. Ja. Oj! Den smakar ju inte så mycket. Den är jättesöt. Ja. Men inte så mycket... Oh, gud. Mm. Nej, alltså jag känner den där smakar mycket mer pepparkaka. Mm. Alltså bara luktar, det luktar typ inte ens pepparkaka. Nej. Typ smör. De är ju väldigt tunna. Det är trevligt. Mm. Jag tyckte de här var alldeles för tjocka. Det var ju som att äta typ deg. Ja. Eller typ som de skånska pepparkakorna. Mm. Men det är en tvåa. Mm. I och med att vi gav dem en tvåa. Fast de var godare. De var god. Ska de ha en trea? Då är det en trea. Vi höjer en trea. Ja. Limited edition. Trea, eller, vad trea. Vad vi tror limited edition. Mm. Vinner vanlig annars. Men nu, jag hoppas att de här är så här, bam! De. Otroliga. Ja. För att det skulle vara... Ja. Ja, men bra lukten då. Men de är lite tjockare igen. Ja. Mm. Vet du vad det smakar? Julavslutning. Ja. Med skolan. Därför. Men det kan inte vara. Gud, jag vet inte. Är det burken? Ja, pepparkakshjärtan. Ja. För det känns ju rimligt att köpa en sån här svinstor burk. När man... Ja, här. Mm. Men jag tycker inte de är så goda. Nej. Nej. Smakar absolut ingenting. Nej. Vi är jättetjocka och vi är också så här torr i munnen. Mm. Gud, vänta, nu måste vi smaka den här igen. Mm. För att bara så här... Gud, det är så sött i min mun just nu. Ja. Nej, men doften. Den är bättre alltså. Det är en annan sak. Mm. Ja, ja. Mm. Det här är god prick. Det är mycket som händer. Mm. Gud, vad sjukt. Ja, nej men den här är överlägsen. Ja. Nu efteråt. Och det är lite salt. Mm. Det är det här glittriga. Mm. Undrar om det är kung Oscar. Har jag vänt? Ja, bara, är det Icas egna? Det kan det ju vara. Nej, men gud, det kan vara. De är välkryddade. Och de är runda. Ja. Och, nej. Okej, okay. Men vi smakar skånska. Sen så skånska. Sen avslöjar vi vilken som är. Då ska vi ta hjälp här. Okej, vad spännande. Skillnad, men... Nej men gud, äter ni sånt här i Skåne? Varför ska man... Okej. Okay. Åh, vad äckligt den luktar! Jo! Det luktar lite... Nej. Vad är det som luktar? Nej, det luktar du som kan typ, smaker. Nej, nej, alltså jag tyckte det luktar typ målarfärg. Ja, men vad är det för krydda som smakar målarfärg då? Nej, ingenting. Det luktar inte som någonting du ska äta. Nej. Okej, okay, och så ska vi ha det smör. Är det här smälta smöret? Mm. Jag spillde över mig själv. Nej. Alltså smöret är ju gott. Mm. Men... Det borde ju smaka typ så här, alltså mjuk pepparkaka. Men alltså förlåt, men typ den här... Med smör och ost. Du tror på det? Mm. Alltså jag gillar att äta digestivkex med smör och ost. Exakt, men är det inte lite digestiv? Nej, för den här är så tjock den och torr. Den luktar så jävla äckligt. Men smakar det inte typ bara som... Bröd, jättebra. Ja, men det var så det smakar inte pepparkaka. Nej, det här var så vanligt. Och det är så torrt. Alltså, jag vet inte om man ser, men det är liksom... Men kanske är för att den har legat öppen nu 2 timmar. Alltså, ja, kanske. Mm. Det är någon som har koll. Har någon ätit det här? Alltså, är det här en grej? Berätta i kommentarerna. Jag delar upp mina. Nej, men ska vi ta reda på vilka som vilka då? Ja. Nej. Vilka är de i mitten då? Men gud, det kanske... Vilka är de i mitten? Det kanske är Icas. Är det Icas? Oh! Har vi gillat Icas bäst? Nej, det vet jag inte. Nej, Åkers. Okej. Vi har fått resultaten. Ni har säkert sett lite grann med post-it-lapparna. Men alltså vinnaren... Ursäkt! Men gud, det här trodde vi inte. Jag har aldrig sett dem där förut. Jag bara hittade dem på Ica. Nyåkers ekologiska brunkager. Ja, vad är det? Vad är det är dans. Det är dans. Och vi kritiserade... Hebnöde. Nej. Jag trodde de kallade det pepparnötter. I Danmark. Nej, men gud, nu måste man ju typ smaka alla igen. Brunkager. Och vad är det här? Då är det där. Det här nej, var kung Oscar. Det där är kung Oscar. Jag vet inte om vi gav typ en 1-2. Det var inte alls god. Det var den tjocka. Det var... Det var hjärtan. Nej, det var hjärtan. Men vadå? Då är det Icas var den jag tyckte var god i början. Jag måste smaka. Jag har ju lagt mina på hög. Jag tycker alltså Icas är godare än kung Oscar.
den smakar ingenting. Ja, jag minns inte. Men jag tycker definitivt New Yorkers. Alltså, är den dyrare eller? Nej, alltså det var så skitbilligt. Det var typ 10 spänn. För den är ju krammärkt. Ja, ekologisk. Ekologisk. Då. Ekologisk som heter franska. Mm. Jag tycker de här är för tjocka. Men det är bara en smaksak också. Det är vi listar allt. Vi listar och tycker du om tjocka. Smaklös. Ja. Jag tycker om den här. Mm. Eller de här jättetjocka som är... Vad har ni gjort med dem för att doftar? Men tänk om de skulle vara färska, alltså verkligen så här mjuka. Men de ligger ju i ett paket. Alltså vad jag håller med om den här. Den kan ju säkert ligga i år. Det måste ju vara massa grejer. Här står det utom status. Ja, alltså vi kan äta den här i nästa sommar. Ja, det är så. Det är inte hälsosamt. Den lär ju isolera sig som förra. Absolut. För att hur många köper. Är det marknaden för de här? Vi har inte. Så att kommer. Men alltså hörni, tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att klicka tummen upp och prenumerera på kanalen. Och tack snälla för att du kom hit. Självklart. Och kolla in videon som vi spelade in tillsammans med Johanna. Så kul. Hejdå! Hejdå!